Hej, jag heter Hanna Linnea Ringfors. Jag är poet, författare och folkhögskollärare. Och jag har skrivit de här två böckerna, Närhetsprincipen, som är en diktsamling, och Candy, som är en roman. Och båda de två kom ut förra året, 2020, på det lilla men väldigt fina, tycker jag, Göteborgs förlaget. Ytligt. Och jag är väldigt glad att vara gäst här på Vimmerby bibliotek idag på Världsboksdagen. Det hade ju varit väldigt roligt att vara på plats, men det kommer sådana tider också. Och Vimmerby och särskilt biblioteken och kaféerna i Vimmerby har varit viktiga för mig i skrivandet av de här böckerna, särskilt i de intensiva skeendena då jag suttit på om just biblioteket och kaféerna och arbetat med att sätta ihop material till manus medan min fantastiska svärmor har tagit hand om barnen. Så. Men också i Gullringen och Silverdalen hos familj och vänner har jag jobbat med de här två. Jag kommer ursprungligen från Skokloster som är en halvö i Uppland och har arbetat i över 10 år som folkhögskollärare, framförallt på Jakobsbergs folkhögskola och framförallt som skrivlärare och texthandledare. Och mitt eget skrivande har legat under ytan under den här tiden. Och för ganska exakt 3 år sedan så gick jag igenom en sån här livsfas som när allting förändras och som vanligt började med några dödsfall och sen händer andra saker och då började jag att skriva igen eller på ett nytt sätt väldigt intensivt och utåtriktat och sen dess har jag skrivit och man kan också säga att jag har arrangerat mitt liv kring skrivandet på ett nytt sätt sen dess. Innan var det någonting hemligt, något som jag kanske smög med. Jag skrev på nätterna eller när barnen sov. Men nu är det, så länge som det är praktiskt möjligt, min huvudsakliga syssla. Och min tredje bok, som kommer vara en novellsamling, eller novellsvit kan man kalla det för, kommer nästa vår, 2022. Närhetsprincipen då, lite kort om den, det är min debut. Det är en diktsamling och den kom 20 mars 2020, precis när coronan blev verklighet i Sverige. Och alla poesifestivaler och läsningar blev ju inställda. Och mitt i det här sorgliga världsläget så tänkte jag ändå, synd ändå att den här boken inte kommer att bli läst, att ingen kommer att hitta den. Poesi, debutant, litet förlag, inga uppläsningar, inga scener. Men istället så blev det faktiskt en liten chock för mig. Den här boken landade mitt i den här pandemin rätt på något sätt. Och recenserades av princip alla tidningar, den blev omskriven och omtalad på många olika sätt. Och många människor hörde av sig till mig och sa att de i den här nya pandemiska verkligheten hittade någon slags perspektiv eller tröst i den här boken som de behövde. Och det är jag väldigt tacksam över, även om det inte var något som jag kunde förutse när jag skrev den. Närhetsprincipen tar avstamp i terrorattentatet på Drottninggatan 2017. Blommorna man kan se på omslaget är ifrån det blomsterhav som täckte Sergels torg. Den handlar om en svensk småbarnsmamma, kan man säga, som famlar med olika sätt att hantera närhet och avstånd i en globaliserad värld. Att se och hantera det som har funnits historiskt och det som finns nu. Olika katastrofer runt om i världen, kvinnors och barns utsatthet. Och också det direkta nuet där de egna barnen behöver uppmärksamhet och beskydd
Den här boken har vissa saker gemensamt med Candy då, som kom 6 månader senare. Båda handlar om en småbarnsmamma i Vällingby. Men det här, om man tänker att mamman i närhetsprincipen försöker vända blicken utåt, bort från sitt eget lilla liv, så verkar huvudpersonen i Candy knappt märka att det finns en värld utanför hennes egna lilla bubbla. Candy utspelar sig under 3 dagar i september 2020. Och huvudpersonen Janni lever ett familjeliv i en lägenhet i Vällingby väster om Stockholm. Hon lever i en så kallad regnbågsfamilj. De är 2 mammor, 2 pappor, 2 barn och en enögd, ganska elak liten hund som heter Candy. Familjen har adopterat den här lilla hunden Candy på inrådan av en terapeut för att Janni då, huvudpersonen, ska träna sig på att ta hand om ett djur för att kanske bli bättre förälder och bättre medlem då i familjen. Men den här hunden Candy har en egen historia. Kanske har hon faktiskt dödat sina egna valpar en gång i tiden och det var så hon blev övergiven av sin gamla familj. Jag ska läsa ett stycke där huvudpersonen Janni minns när hon var gravid och flyttade in i den här familjen. Den kvällen jag flyttade in här för 3,5 år sedan, med t-shirten kladdig av ultraljudsgel och brandrök i håret, var köksbordet täckt av en vaxduk. En babystol stod närmast fönstret. Kikärtor på golvet. Emil stod och sopade med just den borsten och skyffeln som nu står bredvid Candys korg. Det var innan Candy, innan borsten blev full av hundhår. Eileen kom ut från badrummet med Simone inlindad i den där gröna handduken med huva och små öron. De borde ha varit förvånade att se mig. Jag tiggde dem om att ta mig tillbaka. Erbjöd det jag hade att erbjuda. Eileen hade opererat bort äggstockarna en månad tidigare. Jag hade sett hennes rödgråtna ögon i lunchrummet, mindes hur Emil hade längtat. Förstod att nästa barn hade varit tänkt att vara hans. Jag lovade allt. Allt de ville att jag skulle lova. Emil erbjöd sig att skriva på. Vi kände varandra bättre och Marco stod redan på Simones faderskapsintyg. Det måste vara Marco, sa jag. Det måste vara trovärdigt. Den som minst av alla borde accepterat att jag dök upp så där. Emil, han var förstås genast med. Han ville ha barnet, det som redan fanns i mig och den möjlighet till fler som jag innebar. Och Eileen, hon var redan min igen, så fort hon förstod att jag kommit tillbaka. Kanske hade hon hunnit träffa någon annan. Någon som behövde avvisas snabbt och smärtsamt. Vi pratade aldrig om det. Eileen lämnade över Simone till Emil och höll sig nära mig. Hennes värme fick mig att sluta skaka. Händerna strök över min rygg som när hon klappade de där fula, övergivna byrackorna som Kelly från hundstallet brukade rasta på gården utanför. Jag lovade allt de ville att jag skulle lova. Men jag hade egna villkor. Inga frågor. Inget om det som hade hänt. Det skulle vara som om jag och Eileen aldrig hade gjort slut. En sak måste vi ändå få fråga, sa Eileen. Vet den här personen om graviditeten? Simone började gnälla och gnugga sig i ögonen. Hon var så liten då. Jag kunde inte sluta titta på henne. Väcken vid halsen, på armarna, hullet, det korta svarta håret med en virvel mitt i pannan. Jag lägger henne, sa Emil. Marco och Eileen kvar. Marco, precis som nu, med armarna i kors vid köksbordet, sammanbitna käkar, fladdrande näsvingar. Han var det enda hindret. Vi är en familj här, sa han. Alla vi. Är du med på det? Jag menar, är du verkligen med på det?
Aileens hand smög in i min, hennes andra tog tag i Marcos. Hon var en värmeledare mellan oss. Okej, hade han sagt. Jag gör det. Vi gör det. Mm. Boken börjar när dottern Ella fyller 3 år och man har ett kalas i lägenheten. Och mitt under det här kalaset så knackar det på dörren och där står en journalist, Gina, som säger sig skriva en bok om Sasha Linden, artisten och skådespelaren som avlidit 3 år och 9 månader tidigare på ett hotellrum i centrala Stockholm. Och hon säger sig veta att Jenny var där på hotellet. Under 3 ganska stressiga dagar så när hundvakten blir sjuk och förskolan stänger så tvingas Jenny hantera både sin nuvarande verklighet och de här minnena som kommer tillbaka när hon börjar berätta för Gina. Berättelsen sträcker sig bakåt i tiden till den lilla landsbygdsorten Starrås där Jenny växte upp, men framförallt till Uppsala där hon flyttade som 20-åring för att börja på universitetet. Kanske flydde hon också redan då ifrån saker som hade hänt under tonåren. Hon är inställd på att skaffa sig ett liv i Uppsala. Hon ska träna bort sin dialekt, hon ska bli tillsammans med den coolaste tjejen på kursen, hon ska bli bäst på kursen, hon har redan köpt alla böcker, hon har läst alla böcker. Men redan första dagen på universitetet så händer det. Jenny träffar Sasha och jag ska läsa ett stycke ifrån då när de träffas första gången. Sasha och Jenny. Det skrevs på papper och sen visste alla. Ingen satte sig bredvid mig i föreläsningssalen. Den platsen var reserverad. Det fanns en flickvän, Bea. Hon kunde följa honom till universitetet på morgonen. 2 långa ljusgula flätor, kläderna oförutsägbara. En rosa tyllklänning under en vit regnrock eller avklippta snickarbyxor med broderade blommor. Stora, sorgsna ögon som såg efter Sasha när han lämnade henne i parken och tog 2 trappsteg i taget upp till mig. Jag koncentrerade mig på Sasha. Försökte förstå. Han hade trasiga kläder men perfekta tänder. På insidan av tandraderna satt en tunn metallbåge. Han var smart. Smartare än jag, men hade inte skaffat en enda kursbok. Han gick bara för studiemedlet, minsta möjliga ansträngning och raka vägen till den blå bilen, till inspelningsstudion, till något mer, något större. Jag tävlade på det enda sätt jag kunde. Kom överdrivet förberedd till första seminariet, briljerade, öste ur mig och solade mig i hans blick. Sasha mötte mina argument och hänvisade till Kant eller Descartes som om de funnits där i salen med oss. I salen där också handledaren tystnat och bleknat bort. Rösterna virvlade i dammet, gnistrade och landade i en gemensam slutsats. Vi andades ut. Salen stabiliserades. Karina drog efter luft i mellanrummet och sa att det var provocerande att hålla ett seminarium om moral utan att nämna en enda kvinnlig filosof, och jag såg på hennes höjda haka att jag inte skulle få kyssa henne igen. Jannis riktning ändras när hon träffar Sasha. Nu är hon inställd på en enda sak och det är han. Sasha får skivkontrakt och flyttar till Stockholm. Då hoppar Jenny av studien och flyttar efter. Men hon hamnar i en etta med kokvrå som timvikarie i hemtjänsten. Och lite så fortsätter det i 10 år. Jenny sätter sitt liv på paus för att kunna vara tillgänglig när Sasha kallar på henne. Och det gör han när han behöver. Jenny är berättaren i den här boken.
Det är skrivet ur hennes perspektiv. Och det är upp till den som läser att avgöra om hon är en trovärdig berättare. Ljuger hon? Minns hon rätt? Det finns både en slags motvillighet att berätta, tänker jag. Men också en längtan hos henne att återuppleva de här minnena som hon kanske trängt undan för att kunna överleva och kunna vara förälder. Många läsare och recensenter har sagt att de har läst boken 2 gånger på raken. Och att den passar väldigt bra för bokklubbar för att man gärna vill prata med någon efter läsningen. Det gör mig glad. Jag tycker själv om böcker som växer i omläsningen och som fördjupas när man tänker på dem eller samtalar om dem. Mitt första medvetna skrivande av den här boken, Candy, började 2014. Jag fick en bild i huvudet av en man som låg i ett badkar och antingen sov eller var död. Efter det kom en annan bild av en kvinna som satt trött och uppgiven på ett smutsigt hallgolv i en kall lägenhet och stirrade på en tidning med ett foto av den där mannen som jag hade sett i badkaret. Och jag ville förstå vad de här 2 bilderna betydde. Hur de relaterade till varandra, vad som hade lett fram till dem och vad som hände efteråt. Det är inte en lång bok, men den har tagit många år att skriva. Och vid vissa skeden i skrivandet så har den varit många 100 sidor längre. Den har låtit mycket annorlunda. Den första texten som var helt så att säga var många 100 sidor längre och skriven i du-form. Som om Gud talade till huvudpersonen. Du går fram, du säger, du gör. Det var nästan oläsbart. Och när jag till slut, vintern 2018, hittade fram till hur den här berättelsen skulle berättas, hur den skulle låta, hur Jannis röst lät, då gick det istället väldigt fort. Och jag skrev hela berättelsen från början utan att titta på något tidigare utkast eller sådär. På kvällar, tidiga morgnar, lunchraster på skolan under 3 månader. Och några hela dagar på skollovet så satt jag på Vimmerby bibliotek och de här kaféerna i centrala Vimmerby medan min fantastiska svärmor tog hand om barnen. Och under de här dagarna så liksom blev manuset helt, kan man säga. Som författare så får man ofta frågan om vad man ville säga eller undersöka med en bok. Och jag är sällan medveten om det i själva skrivandet. Men det uppstår efteråt när jag försöker förstå vad det är jag har skrivit. Vad det är för ämnen och teman i den här berättelsen. Och jag upptäcker fortfarande saker i Candy som jag blir intresserad av. Och ser att de finns gestaltade där i. Men en sak som jag ville undersöka i Candy är just förälskelsen och passionen som drivkraft. Och i vårt moderna samhälle så vill vi gärna att allt ska kunna förklaras vetenskapligt. Så här låter det till exempel när Janne går till den här terapeuten som familjen får henne att börja hos efter att dottern har fötts. Terapeuten pratade en gång om likheterna mellan förälskelse. Terapeuten pratade en gång om likheterna mellan förälskade och deprimerade hjärnor. En kraftigt sänkt nivå av serotonin. Båda tillstånden behandlingsbara med psykofarmaka. Vad har det här med mig att göra? Sa jag. På väg därifrån sökte jag upp en artikel. En förälskelse varar mellan 3 till 18 månader, stod det. Längre än så klarar inte hjärnan att producera de nödvändiga hormonerna. Men trots den här liksom viljan att kunna förklara allting med vetenskapliga termer och vilka ämnen i hjärnan det är som orsakar sånt här, så är ju kanske förälskelsen och passionen det enda magiska som vi fortfarande tror på. Och både Janni och Sasha drivs av passion.
tror de själva i alla fall. Hon av passion till honom och han av passion till musiken. Men var går den här gränsen mellan passion och besatthet? Och när kan också besattheten kanske bli en typ av rutin? Någonting som man bara fortsätter med för att man alltid har gjort det. Det är sånt som jag har varit intresserad av. En annan fråga är, och som aktualiseras nästan varje gång som jag öppnar en tidning. Hur kan det komma sig att en människa skadar den som den säger sig älska? Hur kan kärlek som ska vara något vackert och uppbyggligt leda till sån destruktivitet? Och kärlek är, tycker jag, ett intressant mikrokosmos att liksom se på hur människor fungerar. Och också hur vi ser på brott och straff. Fram till 1975 tror jag det var, så fanns det i fransk domstol strafflindring för så kallade passionsbrott. Som om det skulle vara en förmildrande omständighet att begå brott när man har starka känslor för en person. Jag var också intresserad av att se på könsroller och sexualitet hos de här moderna människorna som ändå personerna i den här boken är. Janni till exempel, hon verkar lesbisk med ett undantag då som är Sasha. Och jag undrar om hon är påverkad av de här bilderna av hur lycklig kärlek ska se ut. Hon skaffar sig den här riktningen mot den här drömprinsen får man väl ändå liksom kalla honom för. Rent som en kliché kanske av en heterosexuell drömprins är väl Sasha. Sen har vi den här familjen som hon blir en del av. Och den kan ju se modern ut. Med fyra föräldrar som hjälps åt med allt från barnomsorg och matlagning till sexuella behov. Men om man tittar närmare på det, hur ser rollerna ut? Det var jag nyfiken på. Är de ändå uppdelade i par? Som en traditionell tvåsamhet? Är det så att en person ändå blir den här patriarken som ska skydda och hålla ordning i flocken? Är det en annan som är den mjuka som får ta hand om barnen när de är små som längtar efter nya bebisar? Men och Janni, hur passar hon in? Hon beter sig inte kanske som en kvinna eller mamma förväntas bete sig. Och här ska hon också korrigeras då, genom terapi och genom att lära sig ta hand om den här hunden Candy. Hoppet är att hon ska bli mer omhändertagande och liksom passa in i familjen. Är hon välkommen i familjen som hon är som människa för att hon är önskad där? Eller tolererar de henne för att hon kan producera barn? Är det på något sätt hennes enda chans i livet att kunna tillhöra någonting och sluta vara så ensam? Och i den här novellsamlingen som jag då ger ut nästa vår så kommer jag fortsätta borra i de här frågeställningarna men från lite andra håll. Nu börjar det bli dags för mig att tacka för att ni har lyssnat och önska er en god fortsatt världsbokens dag. Och jag vill rikta ett varmt tack till Vimmerby bibliotek som anordnar det här och ser till att fortsätta att sprida litteratur och läslust även nu när vi har svårt att samlas fysiskt. Tack för att jag fick komma och tack alla som läser böcker. Hej då från mig.